Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa lite nytt smink från adventskalendrarna. Och jag vet att det är många sådana här videor just nu, men det är för att ni ska få chansen att se lite om det är några speciella produkter som ni är lite extra sugna i. Så det blir någon till. Jag kommer att testa bland annat lite från NYX idag, lite från Apoliva, Zoeva, mer NYX, Catrice, lite Lumine och så vidare. Så jag hoppas att ni är taggade på allting. Jag kommer inte att säga vilken kalender sakerna är ifrån, och det är helt enkelt för att jag inte vill att ni ska behöva få en spoiler om ni har undvikit dem. Så jag börjar med att sätta upp mitt hår nu och sen kör vi igång. Idag tänkte jag börja med ögonskuggan, så jag tar på mig min P. Louise Space i färgen 02 som är min favorit ögonskuggsbas. Och den använder jag mer eller mindre alltid för att jag vill ha ett så här, ja men du vet, samma resultat varje gång. Så jag applicerar det på locket och sen ska vi gå in med ögonskugga. Sedan hoppar vi in i den här, och det här är en palett från Zoeva och det här är deras Spice Up, Spice Off Your Life. Eller, nej. Den här heter Spice Off Life. Och den har en liten sliv, den slänger jag iväg. Och den har också en liten papperslapp, den slänger jag också iväg. Så här ser den ut alltså på insidan. Det här är alltså en mini utav en stor sån här palett. Jag har ganska mycket paletter från Zoeva, men inte den här, så det är jag jättetaggad på. Så det kommer bli något ganska varmt, brunt, smokiga idag, och jag är orimligt taggad. Så jag kommer att använda färgen Surprises of Life, som är den här varma, mörka, bruna färgen. Och den kommer jag att applicera i inre och ytterkantet av ögat. Och det gör jag väldigt smidigt, väldigt enkelt, bara för att bygga upp färgen. Och för den här applicerar jag med Morphe E17, och det är en liten blending brush. Och den applicerar jag som sagt då i ytter och inre kant, bara för att få början på det här lilla halo-eyet som jag tänker att vi gör idag. Okej. Den här var väldigt fin, den är inte fläckig eller svårbländad på något vis. Men den ser lite mörkare ut i paletten tycker jag, den blir ganska ljus på ögat. Jag gillar i och för sig den här typen av färg väldigt, väldigt mycket. Den har bländat väldigt fint, väldigt pigmenterad, ganska pudrig. Alltså det är ganska mycket kickar på paletten när man trycker i penseln och så. Men det gäller bara att vara försiktig. Så första färgen får absolut godkänt. Nu kommer jag att använda färgen Cherd Joy, som är mitten bruna längst upp då. Och den kommer jag att blända kanterna ytterligare till. Och jag gick ju också in efter en liten stund med den här Luxi 221 Luxe Soft Crease Brush. Och den kommer jag fortsätta gå in nu med den bruna, göra lite mer dimension. Jag kommer också att lägga färgen A Nuance, den här vita, benvita, benfärgade, uppe och under brynet. Och när jag har bländat det klart så ska ni få se hur det ser ut, men jag tycker att det är väldigt, väldigt fin färg hittills. Åh, vid det här laget så ser det alltid helt bonkers ut. Det är lugnt, jag kommer nu att ta concealer, och det har jag inte fått i någon av kalendrarna, och skära ut halo-eyet kan man säga. Och det gör jag då i mitten av ögat för att få lite dimension och börja då den här halo-effekt. Nu kommer jag i alla fall att skära ut concealer på locket då för att få den här halo-effekten. Så det gör jag med en concealer som jag inte fått i kalender, för jag har inte fått någon concealer. Och det tror jag kommer bli riktigt, riktigt nice. Så jag skär ut det med en annan produkt och så får ni se hur det ser ut. Så, jag bländade också kanterna lite genom att dra in det matta. Och det kommer bli asbra när man sen lägger på nästa shade då. Och där tänkte jag att först lägger jag ett lättare skimmer ifrån den här paletten. Och då tänker jag att jag kommer ta den här som är bredvid, som heter Balance the Contrast. De matta hittills har varit jättefina, men jag ser fram emot att se hur de skimriga beter sig. Så jag kommer bara ta en Beauty Bay pensel som är platt och packa på den här ganska löst på locket, det här skimret då. För att jag ska sen gå in med en annan skugga eller glitter som ni kommer få se. Jag vet inte om ni kommer plocka upp det här, men det här är en jättecool duochrome. Den går typ från orange till rosa. Jättefin. Däremot så hade jag önskat då att den här matta mörka skuggan som jag lagt, alltså den här burgundy liknande, att den hade varit mer röd och mindre brun liksom. För den ser bra mesig ut mot det här liksom. Men it's all good. Jag ska använda ett skimmer nu, och jag ska använda ett, nej det är ett glitter är det. Glitter ifrån H&M's adventskalender, som ni kommer förstå eftersom det är H&M liksom. Och det här är deras glitter. Och den här tänkte jag att jag skulle använda
på locket. Nu blev jag lite osäker, men jag testar och ser hur det ser ut helt enkelt. Och jag kommer använda en pensel så att det blir lite mer precis. Okej, för det första så täckte det här egentligen det där skimriga. Det var lite synd för den skimriga var väldigt, väldigt fin. Men det här glittret blir också väldigt, väldigt bra. Det måste jag säga. Det som jag tycker om med de här, och det är helt sjukt att H&M har fått till den här formulan så himla bra, är att de är så finmalda och det fäster sig själv utan glitter och glue. Och det är helt, helt absurt, för att de brukar vara dyra såna här skuggor. De är väldigt, väldigt lika mina favoriter från Pixie, ni vet, glitter i iCodsen, som jag har använt väldigt, väldigt mycket, bland annat i min senaste så här tre glitter looks liksom. Så helt sjukt nice. Nu kommer jag att applicera lite eyeliner faktiskt idag, och jag kommer använda Rock Couture Vinyl Black Liquid Liner ifrån Catrice och se hur den applicerar. Och jag kommer bara göra en liten bebisvinge idag, bara för att jag vill testa den här produkten. Okej, vilken fruktansvärt hemsk pensel, kolla. Jag vet inte om ni kommer se, den spretar åt alla håll. Oh hell no. Okej. Det här är alltså det smalaste jag kan göra. Och den är helt spretig. Nej, jag ska inte göra någon eyeliner. Jag tar tillbaka allt. Den där kommer jag inte, absolut inte att använda. Ain't nobody got time for that. Då kommer jag sätta på ett par fransar och allting. Jag kommer också lägga min bas, foundation, concealer. Jag kommer använda, vet ni vad? Innan vi gör någonting annat. Paus. Innan jag går att applicera foundation och concealer så kommer jag att använda en liquid illuminator. Och det här är Luminous Instant Illuminizer. Och den här är jag taggad på att testa. Alla sätt, den här är väldigt, väldigt härlig. Så jag kommer börja med att applicera den nu på mina högpunkter. Och sedan kommer jag... Och se hur glowy den är. Annars kanske jag lägger den överallt. Okej, så sidan utan. Sidan med. Wow, vilket helt fantastiskt glow. Tänk att blanda i den här i en lite mattare foundation. Oh lord, I like it. Idag ska jag använda en ganska glowy foundation, så det får väl bli mer glowy helt enkelt. Så fruktansvärt fin, applicerar det jättelätt. Jag kan verkligen tänka mig att, tänk dig blanda i lite av den här i sin dagkräm typ, om man inte vill ha något smink, eller typ i sin BB cream om man bara jämnar ut lite. Wow, gillar den verkligen, vilket himlans glow ifrån Lumene. Nu springer jag också på med foundation och concealer. Jag kommer använda Makeup Stores Sculpt Excellence och Makeup Stores Cover All pen. Och jag går att applicera dem och sen ska vi gå vidare. Så, nu har jag satt på basen då. Om ni har följt mig superlänge på kanalen så vet ni att Sculpt Excellence är en av mina all time favoriter. Alltså en heltäckande glansig foundation, alltså en glowy foundation, är svårt att hitta. Och det här är the OG, jag har gått igenom så många förpackningar av det här, älskar. Nu ska vi i alla fall, jag satt också på ett par fransar förresten. Och jag satte på mig The Pens nya collab med Marcel Gerlander. Och det här är alltså foam ink, så de ska vara lite mer extreme. De är väldigt neutrala för att vara jag, men de är så fina. Nu kommer jag att sätta min bas, och det kommer jag göra med Nude by Nature. Det här är deras, nu ska vi se här, Translucent Loose Finishing Powder, och den är so cute. So cute! Genomskinlig förpackning givetvis, med ett guldigt lock, och det ser ut som magi. Så det kommer jag använda för att sätta, när jag öppnade den här kalendern, vilken det nu ens var då, spelar ingen roll, så sa jättemånga helt fantastiska saker om det här pudret. Så jag har höga förväntningar att det här kommer funka bra för mig. Så jag kommer helt enkelt att blanda ut min concealer en sista gång och fästa under ögat. Wow, vad len jag ser ut. Jag behöver nog sätta lite mer basen för att jag ska jobba hela dagen idag. Så jag kommer sätta lite överallt annars. Men den ser väldigt, väldigt bra ut, den ser väldigt fin ut. Väldigt smooth liksom, så den ser absolut inte tung eller tjock ut. Ska se, jag ska sätta lite i pannan där jag brukar bli en hel del varm, och i T-zonen. Det är bara för att när jag håller på så himla mycket på jobbet så vill man ju att det ska sitta kvar. Men jättefin lyster också huden nu, hör ni, efter den där luminizern. Verkligen ett nermattande puder som sätter allting, men absolut inte, nu ska vi se om jag kan få på locket här. Jo, så. Absolut inte tagit ifrån all liksom shine. Jag ser väldigt frisk ut, väldigt fräsch ut. I really like it.
Sedan ska vi lägga lite solpuder på det här ansiktet. Och jag hade ingen mer helt ny bronzer. Jag har testat nästan någon gång, men jag kommer inte riktigt ihåg. Men jag har för mig att den är bra. Och det är Honolulu by W7. W7, så att säga. Så nu ska vi se om jag kan få upp den här busen. Så här ser den alltså ut, ganska neutral, ska vara lite dupe för Hoola bronzer från Benefit tror jag. Älskar storleken på den här, all about that. Så jag kommer ta en stor fluffig pensel och lägga ytterkanten runt mitt ansikte. Jag kommer använda Sandstones Powder Vegan Brush. Den här bronzen var helt fantastisk fin, var perfekt neutral färg för mig. Väldigt lätt att blända, så att jättefint på ansiktet, tyckte jättebra om. Alltså verkligen en helt fantastisk bronzer. Jag kommer också direkt gå in med rouge och det här är Apolivas blush nummer 4, mörk rosa. Och den här kommer jag också att applicera med samma pensel och då på mina äpplen, kinder äpplen och där rouge är helt enkelt. Så ska vi se hur den känns. Oh! Superpigmenterad. Oh lord. Men det är ganska fint eller? Är det bara jag, du vet nu kommer jag bara känner det, du vet nu har jag börjat gilla rouge, ni vet. Nu kommer snart clown 2.0 här. Men alltså jag gillar verkligen det. Shit vad fint rouge. Men som sagt jag förstår att inte alla gillar så här mycket rouge kanske, men just nu så kände jag att det passade ändå. Ser jag inte, alltså det här glowet ifrån Lumene, Illuminizen, Gribolabo, superbra. I love it, I love it! Sedan är det dags för highlighter och jag kommer använda NYX Duo Chromatic Illuminating Powder i Snow Rose. Och den här har så många skrivit på den videon att det är en helt sjukt fin highlighter. Jag swatchade den i den videon så jag har en liten liksom blick hur den är, men jag är så taggad att se hur den ser ut på ansiktet. Jag kommer använda 306 från Linda Hallberg Cosmetics som är min absoluta favorit. Åh, oh, jävlar. Oh, kolla. Vad rosa den är. Den ser, påminner mig jättemycket om en highlighter som jag har ifrån Illa Maska. Som heter, jag kommer inte på det nu bara för det. Gud vilken fin. Speciellt över den här Illuminatorn. Jag kan tydligen inte prata idag. Jag förstår verkligen nu vad ni menade med att den var fin. Jag kommer gå över bara lite här med beautyblenden. Det blev väldigt rosa här nu på min kind kände jag. Med all rouge och all rosa highlight. Men superfin verkligen. Alltså verkligen jättefin. Har jag sagt det tillräckligt nu? Har jag det? Jag kommer göra mina bryn med en brynprodukt som jag aldrig har hört talas om innan, men det är från märket Delilah och det är Brow Groom. Double Ended Eyebrow Groomer. Aha, det här kanske inte var en... det här kanske inte är en ögonbrynspenna, eller kanske? Vi ska se. Kartong. Jo då, det är en penna. Den är suitable for vegans, paraben free. Så jag börjar applicera helt enkelt, jag börjar med att borsta mina bryn uppåt och sen kommer jag fylla i dem lite grann. Nej. Den här brynprodukten, för det första var det en jättekonstig färg. Jättepigmenterad, men den är också väldigt, väldigt fläckig. Den här gillar jag inte alls. It can go. Men de blev väl helt okej. Alltså jag har inte tid att hålla på hur länge som helst, jag har redan spelat in i hur länge som helst jag ska till jobbet, men... de blev väldigt starka idag, nu är jag typ inte van vid det, så nu känner jag mig lite... lite sharp i bryn. Jag tyckte verkligen inte om den produkten. Kommer inte använda igen. Absolut inte. Nu är jag ledsen. Vi ska ha lite läppprodukt. Jag tänkte göra en tvådelad. Det första jag tänker använda är Essence Color Boost Mad About Matte Liquid Lipstick. Och det här är i färgen 03 Wanna Play? Frågetecken. Så den här börjar jag med att applicera över hela läpparna. Okej, jag trodde den här skulle vara lite mer mossig. Det här är ett väldigt traditionellt liquid lipstick. Jag känner redan hur torr jag är om läpparna. Jag ska ha ett lättglans över så det här är inte hela världen. Men jag trodde det skulle vara lite mer som... jag har ett favorit liquid lipstick typ eller så från L'Oreal som är lite mer mossigt. Lite som NYX Soft Matte Lip Creams liksom. Torkar vi ner väldigt fort, väldigt fin färg, fullt täckande. Alltså jag gillade så, men...
jag vet inte, när jag har så här torra läppar så är inte det här en favorit. Men jag ska ha den på mig idag och se lite hur jag känner. Jag gillade inte riktigt applikatorn på den här från Essence heller. Den är lite för klumpig för att vara ett så här. Alltså ser ni, oavsett hur mycket jag har försökt här så är den liksom linen lite wobbly. Och det blir det när den inte är liksom rakare. Så. Sedan kommer jag att gå in med Plumping Lip Polish ifrån NYX som heter Filler Instinct. Och det här är i färgen Brunch Drunk. Och den här ser skitfin ut. Jag hoppas dock inte att den sticker så mycket för det är inte min grej. Åh, helvete vad fin. Okej, kolla den där looken. Jag är kär. Än så länge gör det inte ont. Jag har också ett liquid lipstick ju i botten. Så då antar jag att den inte kommer plumpa lika mycket som om du lägger den på bar hud. Men det känns ingenting än så länge. Och det smakar inte. Jo, plumpa lite när jag lägger det på tungan faktiskt. Men kolla färgen. I love it. So good. Jag zoomar ut lite, släpper ut håret och sen pratar vi lite till. Så, nu känner jag mig färdig. För det första kan jag säga att nu har det gått typ sådär 2 minuter sedan jag liksom filmade förra klippet. Och holy moly vad mina läppar bränner. Jag har väldigt känsliga läppar eftersom jag har eksem och så. Så jag kommer nog inte kunna ha den här på mig hela dagen. Vilket är synd för den är så himla fin. Övertygad om att ni skulle älska den om ni gillade plumpande läppglans. Andra saker då, gillade verkligen pudret, gillade verkligen ögonsugspaletten, glittret och highlighten. Luminizern ifrån Lumina är jättefin, väldigt så, jag kan hitta många användningsområden. Resten var helt okej, okay. Så att absolut inte de bästa jag testat, men en hel del nya roliga saker. Så jag hoppas att ni har varit taggade på att se den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Lämna gärna en kommentar vilken av produkterna som du är mest taggad på. Och sen så tycker jag att vi syns i min nästa video. Hejdå!